Damn. Ja, men gå tillbaka lite då. Och om du vet vilken väg som är. Ta bort handen. Sluta pilla handen. Och någon gång vet jag inte från jag bara, ah, fast jag vet väl inte vad jag jobbar med. Vad är det för korv? Det är alltid den. Det hjälper.